Luftpistol, ungdomar. Luftpistol skjuts på en inomhusbana som är 10 meter. Tavlan är 10-ringad och tian är 11,5 mm i diameter. Ungdomar till och med 13 år skjuter sittande. Säkerheten är av yttersta vikt och pistolen måste alltid peka framåt. Man får aldrig lägga ifrån sig pistolen utan att öppna laddluckan. Det är också viktigt att man inte stör andra skyttar. Start. Vid skjutning finns alltid en skjutledare. Denne ger kommando start respektive stopp för när man får skjuta. Tävling omfattar provskott och 40 skott som skjuts på en tid som är max 60 minuter. Skytten sitter på en stol och får ha båda händerna för att skjuta. Pistolen ska vara framför toppen på den särskilda kudde, skyttestöd, som skytten använder. Skytten fokuserar på riktmedlen, främst kornet, och avfyrar med en mjuk avfyring. Efter att skottet gått av fullföljer skytten skotten med så kallad efterriktning. Efter att man skjutit klart ber man en funktionär att få lämna skjutplatsen. När alla är klara så visiteras pistolerna och därefter ges skyttarna tillåtelse att plocka ned sin utrustning. Pistolskytte har en huvudregel. Den innehåller att pistolen aldrig riktas mot människa, djur eller något annat som kan komma till skada. En pistol ska alltid betraktas som laddad och som följd av detta hanteras på högsta betryggande sätt. Vid skjutning riktas pistolen alltid mot tavlorna och vid vila under tavlorna i skjutriktningen. En pistol som inte används vid själva skjutplatsen ska alltid förvaras i väska som skytten har uppsikt över. Man får inte lägga ifrån sig laddad pistol utan att öppna laddluckan. Den som upptäcker fara måste omedelbart ropa avbryt. Vid allt skytte ska det finnas en skjutledare som genom kommando anger vad skyttarna ska göra. Förberedelsetid. Skytten får hantera pistoler och torrklicka, göra riktningsövningar om ingen personal finns i skjutriktningen. Dock inte skjuta med drivgas. Start. Skytten får ladda och skjuta. Först provskott och sedan tävlingsskotten. Stopp. Omgående avsluta skjutningen. Öppna laddluckan och anmäla till skjutledaren om du har skott i pistolen. Innan skytten får packa undan pistol och magasin ska pistolen visiteras för att säkerställa att det inte är några skott kvar. Detta görs normalt när alla skjutit klart. Började skjuta? För att min mamma och pappa drog in mig hit. Och jag tyckte det var kul och så fortsatte jag. Du då? Jag följde med min klasskompis Julia och så tyckte jag det var roligt så jag fortsatte.
Roligt att vinna olika priser. Jag vann en pokal när vi, i vintras när Öckerör, andra Öckeröra var här. Så sköt vi och då fick jag en stor pokal. Det är roligt att man får umgås med kompisar och ibland träffa nya. När det är stora tävlingar så kommer de från andra länder och skytteklubbar och så får man träffa nya. Utrustning.